Så du har typ vunnit en av de största spelvinsterna i pokerns historia? Ja. Jag har blivit mutad av Paris Hilton för att lägga mig i en vänskapsmatch. Men om vi tänker i en finalmatch och du liksom går all in, vad pratar vi om för pengar? Alltså det kan ju vara miljonbelopp, alltså i dollar. I dollar? Ja. Hallå? Du ser fitt ut. Du ser inte ut som man förväntar sig riktigt. Som pokerspelare? Nej. Det har ändrats lite över tiden. Ja, exakt. För när jag googlade dig, du såg ju mer ut som en pokerspelare för 5-10 år sedan. Med glajer och... Ja, du såg mer nördig ut. Ja. Nu är du bara en random svensk hunk. Ja. Jag vet inte riktigt vad som hände där. Nej. Du bor ju i London också. Ja, exakt. Sen 10 år tillbaka. Man hör nästan att du har bott mycket i amerikansk engelsktalande länder. Du pratar lite så här. Nej, kom igen. Nej, jag pratar faktiskt inte så mycket svenska numera. Det är mest med familjen och så här. Men det kan bli lite rostig. Ja, för du har spelat så mycket där. Du har bott i andra länder. Hur låter den amerikanska? Låter den? Hello, my name is Martin. I'm the world champion of poker. Oh my god, you sound so American. Yeah. Du får en liksom internationell aura här som är värdig Sveriges bästa pokerspelare och världens bästa pokerspelare 2014. Han var cool. 34-åriga Martin Jakobsson tillhör inte bara Sveriges genom tiderna bästa pokerspelare, men också världens. Han är nämligen första och enda svensk som vunnit VM i poker. Under VM-vinsten 2014 så kammar Martin hem 10 miljoner dollar, vilket idag motsvarar närmare 100 miljoner kronor. Det gör honom till den svensk som totalt vunnit mest pengar inom poker. Vi säger varmt välkommen till topp 1 i Sverige, Martin Jakobsson. Du är ju för bra för att vara här. Du borde ju inte vara med i den här jävla skitfonden. Börjar du ångra dig? Ja, kanske. Jag är för sent att dra sig ur. Det finns ju jättemånga, alltså miljontals duktiga pokerspelare där ute. Ja. Och du, Martin Jakobsson, är bäst i hela Sverige på poker, sett till vinstpengar. Och det är väl det mest relevanta sättet att mäta det på. Ja. Du är bäst. Du är bäst! Ja, jag har vunnit mest pengar, ja, i alla fall. Det känns som en barndomsdröm för så många killar i din generation. Är det inte? Alltså... Jo, men det var det ju för mig också på, liksom när jag började. Uh-huh. Det var ju liksom, jag hade kunnat spola tillbaks 15 år liksom, när man liksom, och liksom se framtiden liksom, vad jag är idag. Det hade jag aldrig trott att det liksom skulle gått, att det skulle vara liksom sanning idag. Men det är så roligt att du är topp 1 i Sverige på någonting och är liksom supermiljonär på det. Du är liksom betraktad som en världsstjärna, men förmodligen har ingen som tittar och lyssnar hört talas om dig. Men jag förstår att du är stor i ditt community, men jag menar, folk vet ju inte vem du är förmodligen. Nej, det är därför jag är här. Det är dags för dem att förstå. Ja. Går att förstå, om du tar bort all ödmjukhet, går att förstå hur bra du är på poker? Nej, det gör du inte. Men det är också väldigt subjektivt, för att det är, alltså det är ju, oavsett vad man säger om poker, så är det väldigt mycket tur. Det går ju liksom inte att komma ifrån. Nej, men jag menar, om man vinner VM och är final efter final efter final, det är klart att det är ju inte bara slumpen där. Nej, precis. Så att oavsett hur bra det är, så kan du aldrig räkna med att vinna VM. Det är bara en som vinner VM varje år. Mm. Och det är 7000 spelare som deltar varje år. Så att chansen att vinna är ju liksom minimalist, oavsett om du är betydligt bättre än alla andra. Mm. Blir du inbjuden på saker? Eller är det folk som kommer fram till dig? Alltså, vad får du ut av det här? Jag inte jättemycket. Alltså, mitt liv har inte förändrats speciellt mycket sedan jag vann. Det har varit en del kul grejer liksom, som att vara här. Mm. Som liksom, kanske inte hade hänt annars, men överlag så har jag inte förändrats speciellt mycket, utan jag kör på. Du hade ju fan inte fått komma hit om du var näst bäst i Sverige. Nej, exakt, det var jag kommit på. Jag skulle ändå vilja försöka bara få en bild av vad det är du egentligen håller på med. Och du spelar ju då den klassiska formen av poker. Ja, exakt. No Limit, Texas Hold'em. Ja. Du håller i 2 kort, i 5 på, som alla ser. Ja, exakt. Och sen det som är unikt med just den spelvarianten, förut så var det mer Limit Hold'em som var liksom den vanligaste varianten. Det är samma spel, men då var det maxat vad du kan betta.
i No Limit, då är det inga begränsningar alls. Så du kan gå all in första handen liksom. Så det är det som gör att det är förmodligen så populärt och exalterande. Mycket kickar liksom. Ja, exakt. Mm. Och bara veta det, att du kan liksom varje gång, varje ny hand så kan du vara all in liksom. Och det kan vara, that's it. Och vad är det för skill som krävs då för att bli bra på poker? Vad är det du behöver i din lilla verktygslåda? Mycket tur, men det är också en hel del skicklighet. Mm. Så att jag ska säga att de bästa kvaliteterna du kan ha som pokerspelare är dels att ha tålamod. För har du inte tålamod så kommer du inte, så spelar det ingen roll hur bra du är. För att, speciellt om du spelar turneringar, så jag spelar bara turneringspoker. Och då sitter du där så pass länge, så om du inte har tålamod, då liksom spelar det ingen roll. Tålamod i det att man lätt kanske bara så här, satsar ganska mycket pengar för att man har en bra hand och inte väntar. Exakt. Mm. Och veta liksom när du ska trycka av, liksom, när det är bra läge liksom, och gå all in till exempel. Så att det är det som jag ser de flesta amatörer brister på, att de liksom inte har, de har inte tålamod att liksom vänta på en bättre spot. Okej, tålamod, vad mer? Men också så här, se satsningsmönster liksom, och om man kan se att någon bettar mer när de har en bra hand och mindre när de bluffar. Och då vet man det, då kommer, om man ser det mönstret, då kan man använda sig av det i sin strategi för att liksom slå dem. När jag tänker på så här, vad ska man vara bra i när man är bra på poker? Mm. Min första tanke är ju då att ha ett bra pokerface. Hur är det viktigt? Eller är det nytt lite? Ja, det är viktigt, men det är alltså en ganska liten del av spelet. Det är det. Ja. Men det här är ju något du är väldigt bra på, liksom borde vara bra på. Ja, det är något som jag borde vara bra på. Jag har övat på det ganska länge. Så. Ja. Men när du spelar, vilken min har du? Hur får jag titta på det när du spelar? Oj. Helt jag försöker inte ha någon min alls. Du såg helt neutral ut. Ja. Som att det hade kommit in, alltså du var en robot som nollställdes. Ja. Men i och med att ändå pokerface är en väldigt viktig faktor, det är någonting du ändå fått öva på hela ditt liv. Mm. Nu, du och producent Majsan snackade ihop er innan, har jag förstått. Mm. Så du ska nu berätta tre historier för mig och lyssnarna, varav två är sanna och en är falsk. Ja. Och så ska vi se om du kan liksom dölja det här tillräckligt bra. Okej? Okej, here it goes. Nummer ett. Jag har spelat poker mot världsstjärnor i fotboll. Piqué och Neymar. Nummer två. Jag har blivit mutad av Paris Hilton för att lägga mig i en vänskapsmatch. Nummer tre. Jag har förlorat 1,5 miljon till kompisar över Kina Poker. Oj. Nu vill jag att du svarar snabbt på mina frågor som jag kommer ställa nu. Mm. Paris Hilton vänskapsmatchen. Vilket stad händer det i? I Vegas. Du är så kall när du ger mig svaret. Vart spelade du mot Neymar? I Barcelona. Vilket år? 2017. Åh jävlar, du säljer ju in allt med en sån enorm akkuratess. Vilket år vann du mot Messi i poker? Jag var inte Messi, men... Jag försökte med en liten bluff här. 2018. Lade du dig när Paris Hilton bad dig? Ja. Jag känner mig helt ensam i studio. I vilket land kör man snabbast bil? Gasa. Okej. Jag inser att det är helt omöjligt för mig. Alltså baserat på jag ger upp. Alltså det är helt, alltså jag kan ju chansa nu. Ja. Vilken är inte sant? Paris Hilton är inte sant. Fuck. Det var den jag hoppades skulle vara sant. Men så du har så spelat poker då mot Piqué och Neymar. Mm-hmm. Ja, de spelar faktiskt ganska ofta i Barcelona. De får inte så mycket tid och de har oftast träningar. Det var någon gång som Piqué satt sig ner i ett event som vi spelade. Och så frågade han, men hur länge håller den här turneringen på? Och det var någon som sa, men det här är en 3 dagars turnering. Och han bara, fuck, jag har ju träning nu i kväll liksom. Och Neymar? Han bara, all in. Och Neymar då? Är han bra på poker? Ja, det är faktiskt, ja, han är ganska bra. Men du vinner mot honom? Ja, överlag. Ja. Men inte i fotboll? Inte i fotboll, nej.
Alltså det viktigaste med tanke på pokerface och så här fysiska tells och sådär, det är att du är, att du gör samma grej hela tiden, att du är liksom konsistent i vad du gör. Så du kan ha ett dåligt pokerface om du bara skrattar varje gång, men om du bara skrattar när du, bara, när du bluffar till exempel, så är det ganska uppenbart liksom vad, när du bluffar. Men om du skrattar varje gång du har en hand, det spelar liksom ingen roll, för du kan inte läsa något av det ändå. Okej, det gäller bara att ha samma mönster konsekvent genom ett helt match. Ja. Liksom. Men är du snabb på att räkna ut när du får två kort och ser de här fem som sen har lagts ut på brädet, kan du snabbt räkna ut vad oddsen är och sånt där? Ja, det kan man göra ganska fort. Så alltså, jag har par treer till exempel. Mm. Då vet jag oddsen på att jag ska, att de tre kommunala korten kommer ut och att jag träffar en trea. Då vet jag att ja, men det är... Vad är oddsen då? Om vi är bara två pers? En på sex. Vadå, om du har två treor? Ja. Är det en på sex att det kommer dyka upp en trea bland en de här fem? Ja. En på sex? Nej, på tre. Okej, men sen kommer det upp två till? Ja. Och vad är chansen att få en trea till bland de fem då? Alltså fyrtal. Ja. Nej, alltså att du får en trea på alla kort som läggs ut. Ja, sen. På alla kort. Det är 20%, så det är en på fem. Det är det. Mm. Vilken är den objektivt matematiskt bästa handen man kan få i poker? De här, det är ju pocket S. Pocket S? Ja, så att du har två S på handen. Det är det bästa man kan få. Det är det bästa du kan ha, ja. Höjer man då? det gör man. Ja. Finns det inte risk att de då ser att du har bra kort? Jo, men det, då gäller det ju att balansera det med mindre bra. Det är dumt att gå in all in när man har två S. Ja, exakt. Så det är det som handlar om med mönster också. Att du liksom måste vara konsekvent. Att du måste ha samma satsningsmönster oavsett vad du har för stark hand. Och det är det som en del amatörer brister på också. Att de satsar mer när de har en bra hand. Och ska man inte satsa mer när man har en bra hand? Va? Det här är nyheter. Vadå? Ska man inte? Alltså, nej. Eller... Du ska såklart betta när du har en bra hand, men du ska betta när du har mindre bra också för att balansera. Nej, när då har du dåliga kort, Martin. Då är det risk att du förlorar. Eller vadå? Ja, men det är det. Man måste ta risk. För annars så spelar du, annars är det så uppenbart vad du har. Så att alla, när du möter sina proffs, ni lägger ungefär varje omgång in lika mycket? Mm-hmm. Ni gör det? Ja. Aha. Det var nyhet. Jag trodde att man la in lite mer om man hade bra kort. Nej. Det blir för uppenbart då, ja. Såklart. Tänk vad jag så kan göra. Hela tiden att balansera. Så att du måste balansera. Alltså, jag har så här många bluffar i den här spotten. Och jag har så här många bra värdehänder. Så du måste balansera värdebetsen och när du bluffar. För att göra det så att det inte blir uppenbart för motståndaren vad du har. Okej, och vad är de sämsta korten man kan få då? De sämsta korten kan få, hålkorten du kan ha, det är en 7-2. Va? Mm-hmm. Inte en 2-3? Nej, för att en 2-3 har bättre chans att få en stege. Få en stege, ja. Okej, 2-7. Just det, de kan inte gå ihop i en stege. Nej. Är det olika färger också. Det är det sämsta. 2-7 är olika färger. Ja, så man får en klöver 2 och spade 7. Ja. Det är det sämsta man kan få. Det är det sämsta du kan ha. Det var nyheter för mig. Konstigt att det var så spännande att veta vilka som är de sämsta korten man kan få i poker. Men det är 2-7. Ja. Vad är den mest genomsnittliga handen man kan få? Den som är precis i mitten av bästa och sämsta. Finns det? Ja, det är dam 7. Dam 7. Det är snittet på hur bra kort man kan få. Ja. Varför var det här så intressant? Jag vet inte. Det är konstigt att jag tycker det är så intressant. Ja. Så det sämsta man kan få är 7-2. Ja. Bästa man kan få är 2-S. Aha. Och precis mitten handen. En dam och 7. Ja. Det är en dam och 7. I olika färger. I olika färger. Ja. Då är man helt i snittet. Ja. Otroligt spännande. Ja. Men alltså, nu sitter vi och pratar här teorier, men när du spelar, det är ju om riktiga pengar. Det är liksom, alltså, det är ditt levebröd i någon mening. Mm. Men om vi tänker i en finalmatch och du liksom går all in, vad pratar vi om för pengar? Alltså, det kan ju vara miljonbelopp, alltså i dollar. I dollar? Hallå? Ja, få sammanhang, men ja, vanligtvis så är det ja, väldigt mycket. Men så att ditt jobb går ut på att så här, ja, men här har jag en 7 och ett S. Ja, men kanske ska stoppa in $1,000,000 på det här. Det är det du gör om dagarna. Ja, men det gäller att liksom... försöka att inte tänka i de banorna. Nej, för då lär man ju bli snål. Ja, exakt. Du kan ju satsa liksom en lägenhet på Lidingö liksom, när du har fått 2S. Ja.
Det är mycket pengar. Ja, ja men det är som sagt, det gäller att inte tänka de banorna, för då är det lätt att du spelar inte optimalt. Då. Nej. Alltså det är ett otroligt komplext spel. Ja, det är det verkligen. Hur intelligent är du? Inte så smart alltså. Det är du väl? Eller? Du kan ju inte ha ett pisslågt IQ. Nej, det har jag nog inte. För jag menar, det mycket är ju att kunna snabbt räkna ut matematiska modeller liksom, i huvudet. Ja, absolut. Men också, det finns ju olika typer av intelligens. Hur viktig är social intelligens i poker? alltså jag tycker att den är viktig, men det finns många exempel på pokerspelare som visar att det inte är så viktigt. Är det så? Många riktigt hög elitnivå spelare som har nästan noll social kompetens och som är snudd autistiska. Okay, eller, som är bra på det matematiska. Som är bra på matematiska och bra på att se med de här mönstren och liksom veta liksom olika situationer och så här, kunna anpassa sig till det. Hur använder du din sociala intelligens i poker? Ja, men det är mer liksom att kunna läsa av människor rent liksom hur de tänker. Vad, och så om du skulle se mig då vid ett pokerbord så att, framför dig? Jag skulle säga att du är ganska tight, alltså du spelar ganska försiktigt, men när du väl bestämmer dig för att köra då åker du in liksom, och sen får det gå som det går. Men överlag så är du ganska försiktig. Det, alltså jag har spelat poker några gånger och det är exakt så jag spelar. Ja. Alltså det är, men hur vet du det då? Vad är det för personlighetsdrag du har identifierat som gör att du kan dra den slutsatsen? Alltså det är väl bara liksom när vi har snackat så här, vad saker som jag har snappat upp liksom, som du har sagt. Om du typ Maja, producent Maja, hur spelar hon poker? Ja, hon har inte så mycket tålamod. Det är nog helt sant. Men hon är bra på att snacka. När spelade du din första match för pengar? Det var nog på någon så här hemma, någon med kompisar. Svartklubb. Ja, med kompisar, ja precis. Så sen jag köpte ett pokerset och började spela med kompisarna ganska regelbundet. Och sen när de tröttnade så... Ja, vad på att du vann hela tiden? Nej, men de hade inte samma intresse som jag. Jag ville spela hela tiden. Okay. Jag ville bara liksom... Ja, men... Du var besatt av skiten. Ja, lite kanske. Ja. Men på ett gott sätt. Så att jag ville bara liksom öva liksom och bli bättre och bättre. Och jag läste ju om strategier och så här vid sidan om. Och sen så började jag spela kvalsatelliter, kvalturneringar till stora livestopp. Slut så måste du ha lyckats. Ja, jag hade ganska flyt i början. Så jag lyckades kvala faktiskt 2008. Så lyckades jag kvala till VM i Vegas. Som 20-åring? Ja. Hur kändes det? Ja, det kändes ganska overkligt. Men det gick så fort allting. Det var liksom... det tog bara något år från att du bara sitter med polarna till att du plötsligt ska åka på VM. Ja, exakt. Vem har ens den utvecklingskurvan? Jag vet inte. Det är otroligt. Ja, men sen väl där gick det inte så bra faktiskt. Hur gick det på ditt första VM? Jag åkte ut tredje handen, vilket är så 10 minuter in i turneringen. Och det måste vara jättetidigt. Ja, det var förmodligen den första spelaren att bli eliminerad i den 10 dagars långa turneringen. 10 minuter in i en 10 dagar lång turnering åker du ut. Ja. Vilken jävla uppvakning. Ja, så det var ju... Hur kunde du vara så dålig? Om jag får fråga. Det låter, till och med jag skulle varit bättre. Ja, säkert. Men du åker ju ut där tidigt i VM 2008. Mm. Det gick inget bra, nej, kan vi säga. Men, och sen så fortsätter du ju att gå till liksom VM-finaler i de här världsserierna i poker. Men 2014, det är ju ditt år. Ja, det var det verkligen. Alltså det är i Vegas varje år. Det är alltid i Vegas. Ja, så jag var tillbaka där det började för 6 år sedan. Mm. Det kändes ganska... Alltså jag har ju spelat VM varje år sedan dess. För jag hade ju haft andra framgångar på Europatouren emellan. Mm. Här är du nu plötsligt några år senare en etablerad världsstjärna. Ja. Ja. Hur många är med i det här VM? Ja, det var nog 7000. 7000 pers. Ja. Och du tillhör de bästa 9 av de här 7000. Ja. Alltså det måste vara jättesvårt. Du åker ju dit och möter andra proffs. Ja, det är ju små små marginaler. Men ja, plötsligt händer det. Och då är det du mot 8 andra. Mm-hmm. Vid ett bord i Vegas. Exakt. I november 2014. Mm. Ja, det är ganska
surrealistisk känsla faktiskt. Så var, först att komma tillbaka till Vegas liksom, när jag är van att vara där under sommaren. Mm. Men också att veta att man är där för att spela finalen liksom, och försöka bli, veta att man ser de åtta motspelarna och veta att en av oss kommer vara världsmästare inom 3 dagar. We are live for the World Series of Poker main event final table. Jag nådde något sånt stadie att jag var zonat in totalt på det här, så att jag var liksom i något typ av flow state. Men jag var också så pass nervös, så att jag var nästan för nervös för att ens känna av nervositeten. Minns du vad din första hand var när ni började spela i finalen? Nej, men jag minns att det gick inte, eller jag vet att det gick inte så bra i början. Inte? Jag tog mig till finalbordet, så låg jag 8 av 9 i rankingen. Okej, så det var tur att du kom. Jag fattar. Du hade inte så mycket pengar från början. Nej. Och sen börjar ju då spelare efter åka ur. Mm. De försvinner. Mm. Tills ni väl bara är 2 kvar. Ja, exakt. Vem är du kvar med i slutet? Jag är kvar med en norrman faktiskt. Är det sant? Ja, så vad det heter han för tantigt? Felix Stevenson. Oj, det lät mycket coolare än vad jag trodde att en norrman skulle heta. Ja. Okej, du och Felix Stevenson kvar. Ja. Det är 100 miljoner på spel. Ja. Och du drar upp korten. Ja. Vad får du? Jag har pocket 10. Så par 10. Vilka färger är det? De är röda. Hjärter, ja. Och ruter 10 får, ja. Du. Hur många procent är bättre än 2 10? Det kan inte vara. Nej, speciellt inte när du spelar heads up, när det bara är 2 spelare. Men typ hur höga är procenten? Alltså att jag har bättre hand än vad han har är kanske 80-90%. Och sen så kollar han på sina kort och han har en S och en 9. Okej, det är ändå hyfsat. Det är också bra, väldigt bra i sammanhang med att vi spelar heads up. Så han går all in. Va? Ja. Den dumma jäveln. Felix. Ja. Ja. Och jag synar det såklart. Så i och med att Felix är all in så börjar hans hejaklack, hans familj och vänner, de börjar skrika ace. Läggs ett S där, då är du lite kört. Exakt. Och när min sida hör det, då börjar de skrika 10-4-10. För att vi vill ha en 10 då, för att liksom döda matchen. Okej, och vad är det första kortet du får se då, som man vänder upp? Ja, det är en 10. Det är en 10? Ja, då är det 99% chans. Som första svensk någonsin vinner du VM i poker? Ja. Jacobson completes his masterpiece to become the 2014 world champion. Pocket tens deliver $10 million for Martin Jacobson. Vad känner du då? Ja, men det är svårt att förklara, för att det är klart att det var kul liksom att vinna, men det var mycket av upplevelsen var liksom, upplevde jag från mina vänner liksom, min familj som var där och liksom komma och heja. Men hur går du ut och fira det här? Du är i Vegas, du är 100 miljoner kronor rikare. Ja, det var en bra kväll. Du är bäst i världen på poker, du är 100 miljoner kronor rikare och du är i Las Vegas. Ja. Det låter ju spontant som att det blev en härlig kväll. Ja. Du hade ingredienserna. Exakt, det är svårt att fucka upp det. När du kommer hem sen så är du ju 100 miljoner kronor rikare. Hur förändras ditt liv av det? Det förändras inte så mycket. Det var mer att man var... Nu hade man titeln av VM-världsmästare. Vad gör man med det? Liksom, hur ska man... Liksom, var går vi härifrån? Mm. Vad mer finns det att vinna? Ingenting, typ. Nej, alltså det är svårt att... Det är omöjligt att... och slå det liksom. Mm. Det skulle ju vara att vinna igen, men det är ju, sannolikheten med det är ju så otroligt. Ja. En som tar sig till finalbord igen. Så. Men vad har du gjort med pengarna då? Ja, men mest spelat fler turneringar. Alltså jag har ju fortsatt att spela turneringspoker. Mm. Men du lever inget glassigt liv i övrigt eller? Nej, ganska modest ska jag säga. Du känns inte som en kille som bränner pengar på onödiga grejer. Nej, men jag sätter inte så mycket
prägel på pengar, utan det är mer ett medel för mig att liksom göra det som jag brinner för. Och mycket det som jag brinner för är att spela poker och jag tycker om att resa, jag tycker om god mat. Så att, det är väl mer det. Poker är ju liksom ett spel som handlar om pengar. Det är många som har problem med spel med pengar också. Det är på ett sätt ganska farligt och beroendeframkallande. Har du varit illa ute själv någon gång? Nej. Jag skulle säga att poker och spelmissbruk skiljer sig mot andra former av spel. Jag tror att är du spelmissbrukare så du är inte poker i ditt spel. För det är det här med tålamod igen, att det är för långsamt. Ja, det är inte riktigt samma sak som ett kasinospel på det sättet. Liksom. Nej, det är stor skillnad på poker och kasinospel. Mm. I och med att kasinospel, så är det ju omöjligt att vinna på kasinospel i längden. I längden. Mm. Mm. Finns det någonting du är beroende av? Inte pengar verkar det som. Har du något beroende? Träning kanske. Just det, det är träningen där igen. Jag tänker att vi avslutar som vi alltid gör. Okay. Sveriges bästa pokerspelare. Denna okända lilla skatt som Sverige har skapat. Du ska få hålla ett tal till nationen. Okej. Okay. Du har inte lyssnat på den här podden. Nej, innan. Det har jag inte. Och i hörlurarna kommer vi sätta på svenska nationalsången. Ja, tack för preppen för det här. Du är inte förberedd, nej. Nej. Du mår så dåligt. Ja. Svenska folket. Martin Jakobsson här, professionell pokerspelare. Mitt tal till nationen är att du ska följa din dröm. Ja, din passion helt enkelt. Det ledde mig till en pokertitel och jag... jag har aldrig ångrat liksom, besluten som jag har tagit på vägen. Och lita på vägen och se var det leder. Lycka till. Tack. Och tack för att du var med i topp 1 i Sverige. Sveriges bästa pokerspelare genom tiderna, Martin Jakobsson! Tack, tack. Du kan mycket, men du kommer aldrig bli statsminister i Sverige, känns det så. Nej.